Hejsan, mitt namn är Patrik och jag bedriver tillsammans med min bror Christian sidan Spökwebben. Vi har bedrivit den ungefär 9 år och samlar in paranormala fenomen som svenska folket har upplevt. Vi har nu fått ta del av material av mediumet Jan Berlin och det är exklusiva rättigheter och den här filmen har inte visats tidigare. Vi tänkte dela med av den till er alla då och på den här filmen så kommer vi bland annat få se orbor, vi kommer att se ektoplasma och andra energier. Vi tänkte göra som så att vi går direkt över till orbor och visar vad det kan vara. Många kan uppfatta detta som damm som flyger omkring, men vi får själva ha en uppfattning här. Varsågoda. Det kan ta en liten stund också här nu, va, för den här energiuppladdningens skull, men jag skulle tro att de kommer nog att visa upp sig ganska snabbt här. Då får vi se då. Sträcka till där bara. Ja, den här energin tar ju andar generellt sett ifrån. Människor, djur, externa strömkällor, för att nämna då lite. Och det är också så att det är inte säkert att man känner av den här typen av andlig aktivitet då, med orberna så här. Detta för att också andevärlden använder sig utav de här orberna då, för att kunna se då hur det ser ut i vår värld. Och för att man då på ett mer osett sätt ska kunna finnas till. Men min andevärlden, ska vi nöja oss där då tycker ni? Så länge? Vi kan göra det, ja. Ja, precis. Ja, vi har ju en hel del annat med som ska med då, eller vara med rättare sagt på den här inspelningen då till Spökwebben. Ska jag gå fram med bild också tycker ni? På ett riktigt spöke, ja. Ja, det var kul. Jo, ja. Andar har ju också väldigt mycket humor, va. Du ser, man är glada med. Ett annat vanligt fenomen inom andevärlden är så kallad ektoplasma. Det skiljer sig ganska markant från så kallade orber. Det är inga bollar, utan det är mer som en energi som kan uppfattas som en dimma som rör sig framåt. Men vi gör som så, vi tar en titt på klippet så förstår ni vad jag menar. Jag ska också se här om inte andevärlden kan, om de nu har möjlighet och vill, det vill säga, om de skulle kunna få in en orb i bild, va? Också. Om jag går ut i videovinkel igen då, mina vänner på andra sidan här, och så övergår jag till infraljus. För att det är det bästa då när det gäller att se andra aktivitet egentligen, va? Jag passar här på bild. Då ska jag göra så med att jag ska ta och släcka ner lite här också i min lilla boning. Så. Då ska vi se här om inte vi kan få någon sån här litet ljusklot eller någon såpbubbleliknande i bild här. Jo, där såg ni. Såg ni det som kom upp där i bild? Tack andevärlden. Där ser ni. Jag pratar om det här med att de är så snälla och ja, tillmötesgående och snälla emot mig. Där har vi till, har vi flera, ser ni? Nu ser vi ektoplasma också. Tackar. Jättefint. Mm.
I vår värld finns något som heter elektromagnetisk strålning. Och det kan vara till exempel synligt ljus, det kan vara mikrovågor, det kan vara infrarött ljus. Här från en fjärrkontroll, om ni tittar här så ser ni att det blinkar. Det ljuset kan inte vi uppfatta, men tittar man via en kamera, då kan man se det. Det är ungefär den principen det, varför man ibland fångar saker på bild, men du inte ser med egna ögon. Det är också den anledningen att husdjur kan tyckas stilla rakt ut i tomma intet. De ser någonting som inte vi ser. Här har vi ett exempel, och det är sådant som man inte kunde se med. Och det är ju så här också att den här tiden som jag brukar normalt sett inte dokumentera eller göra inspelningar rättare sagt. Va? I alla fall inte utomhus, utan det brukar oftast ske mellan 24.00 och gryningen. Det här är ni igen, andevärlden. Toppen. Ja, det är bra. Ska jag sänka lite här också. Men som ni ser så fungerar det väldigt bra ändå, va? Ja, jag försöker väl försöka undvika då för mycket dramaturgi i det hela, va? För meningen är ju också att vi ska avdramatisera också om, ja, det här paranormala med, va? För omvärlden. För att man kan säga överlag, generellt sett överlag, va, så är allt paranormalt, ingenting man ska vara rädd för, va? Även om man säger det här lite mer universella, som jag är rätt hemma på också. Ni är underbara, hörni. Kan jag gå fram med bild igen här då? Så. Men med mer kunskap så skulle också flera människor kunna ta detta till sig, va? På ett betydligt mycket positivare sätt. Andevärlden har ju otroligt mycket att lära vår värld, va? Också för att vi skulle kunna få en mycket bättre värld. Ja, eller vi skulle kunna få en mycket bättre värld om man tog till sig då den här kunskapen som andevärlden befogar över. Det innebär ju liksom inte att man behöver gå i kyrkan och så. Men att man arbetar för kärleken helt enkelt. Det gör också det att man kommer mycket längre i utvecklingen. Inte bara människorna utan också vetenskapen. Allt. Tack så mycket. Jättetoppen. Jättetoppen. För att säga det här heller. Men det är så det är. De här andarna som har... Det är bra, hörni. Jättetoppen. Och den här energin tar de oftast då ifrån... människor. Så ja, det är bra. Människor, djur och externa strömkällor. Det är inte så vanligt att man får så här mycket paranormalt i bild, va? Och jag vet ju det att många... Titta, ja! Där hade vi då... Tack! Det är ju så här att... Titta, ja! Fantastiskt! Jag var tvungen att... Så, så ofta, utan man provocerar. Jättetoppen, jättetoppen. Titta, där hade vi också ett ansikte med bild att tacka för det. Utan man provocerar fram, va? Andra ting, va? Och det är inte bra, va? Detta var lite av materialet vi har fått in skickat till oss och som vi har bett att publicera. Det är många som inte vill att vi publicerar det utåt. Vill ni se hela filmen kan ni göra det på följande adress. Gå in på den adressen. Och på spökbilden.se så kan ni se hela filmen i sin helhet. Den är på 55 minuter, så då har ni att göra. Och dela gärna med er av era berättelser eller material. Det var skickat. Och passa på att skicka ett stort tack till Jan Berlin och alla våra medlemmar på spökbilden. Utan er så hade vi inte haft den här sidan. Tack så mycket.